God morgon hörni, idag börjar vad vi ska kalla det bröllopsplaneringsvloggarna. Och det är ni som har valt de här vloggarna. Eller valt, jag ska erkänna, jag vill göra de här vloggarna. Det här är ju det roligaste som har hänt på flera år. Och idag ska vi alltså gå och testa bröllopsklänningar. Det här är det första alternativet. Nej, men egentligen man bara, ja, morgonrock, bekvämt, snyggt och sådär. Nej, men vi ska till en butik som har jättemånga olika alternativ. Så jag tänker att så här, det här är första steget. Jag vet inte om jag kommer hitta någonting, men jag tänker att det är bra att börja testa så man vet vad man vill ha. Typ liksom i alla fall. För jag har ingen aning. Jag tror kanske att det lutar mot en bakelse. Så man får bara vara bakelse en gång i sitt liv. Men jag ska skynda mig att klä på mig. Så ses vi inom en sekund. Det här är så stort. Alltså det är lite panik nu när jag ska klä på mig. För att jag har inte riktigt packat ur resväskan från semestern. Så där i ligger alla trosor och jag måste tvätta dem. Jag vet att det är många som har svårt att hitta trosor. Och jag har alltså hittat de bästa trosorna i hela världen. Det är faktiskt en tjejkompis till mig som gör de här trosorna. De heter Lace Laboratory. Kolla, man får dem liksom i en liten sån här labbrör. Och så plockar man ut dem och så blir de så här. Och de sitter som en smäck och är jättesköna. Nu kanske rött inte är det smartaste när man ska prova vita brudklänningar. Men som sagt, allting annat ligger i tvätten. Då måste jag skynda mig för jag ska vara där om 20 minuter och jag är fortfarande totalt naken. Märker ni hur taggad jag är? Jag är så taggad. Sådär, då är vi nästan framme. Och som ni ser har jag absolut inte fixat håret eller sminket. För att min mamma och min mormor, min kära Oma, har alltid sagt att om du känner dig snygg i någonting när du är helt ofixad, då är det kanonbra. Så att jag tänkte att det är lika bra att bara vara helt naturlig. För att om jag verkligen tycker såhär, men gud jag är snygg i den här, då kan det vara någonting. Hallå! Wow, det är som en dröm här inne. Men det är liksom första gången som du tittar överhuvudtaget brudklänningar. Inte testat en enda klänning, inga tankar, ingenting. Bara nervös. Och din personliga stil, och du ser bröllopet sånt, vad tänker du att du vill ha för känsla liksom? Lite så här spårat. Ja, häftigt. Ja. Spårat och så mycket. Så du kan ha någonting liksom jättecrazy, men även liksom lite mellan kanske. Wow. Penis. Den var cool. Regeln tror jag är att man liksom inte ska utesluta någonting när man har testat det. Absolut, jag håller med. Det där, Eller är det för plain? Så sa jag precis, man ska inte utesluta något. Ja, men det kanske är lite plain. Jag tror inte jag gillar, inte så mycket urringat. Inte så mycket urringat. Nej. Jag gillar lite mer liksom högre. Ja, jag gillar ju alltid neck liksom. Den är ja, wow. Den vill jag testa. Den vill jag prova. Den här är gigantisk. Jag vill liksom att Jakob ska få en chock när jag kommer ut. Och bara oj oj oj, det här trodde jag inte. Ja, 4 meter. Wow! Det är lite som en chock för att alltså den här klänningen, jag kan inte ens bära den med höger hand. Undrar vad den väger, undrar det står på prislappen. 10 kilo klänning. Vad väger den här klänningen? Den jättetunga. Kul! Den där, ja den väger nog som vi tror jag. Vad sjukt! Ja, det kan man inte ha på sig en hel kväll. Nej men det där är såhär, då får du bara stå stilla. Kan inte göra så mycket annat. Då hållningen så här efter ett tag. Den är väldigt fin. Den är väldigt, väldigt fin. Jag måste nog testa den. Elina, vi kommer aldrig komma härifrån. Nej, det är en hel dag här. Men alltså den här tyllen. Den där är galen. Okej, nu har jag satt på mig den första klänningen. Det här är upp till bevis. Den är lite stor, men ni ska få se ändå. Det är sjukt att tänka sig att det kanske är den här man ska ha. Tror inte det. Kanske. 1, 2, 3! Ska man stå på pallen? Yes! Och upp där. Alltså den här hade man ju typ velat ha på en sandstrand. Ja, definitivt. Du provar någon krona? Kanske? Ja, man måste prova en krona. Ja, man tar den här största av alla. Det gifter sig folk verkligen med en krona på. Ja, gud. Ja. De gifter sig med de här klänningarna som väger liksom 40 kilo och har en krona. Det är som frihetsgudinnan nästan. Stand for freedom. Sådär ja. Det, om man ska liksom åka utomlands och gifta sig, då får man ju packa en hel resväska med klänningen. Vi får se. Hade jag gift mig på en strand så hade jag nog övervägt den här. Okej, nästa klänning kommer liksom inte ens in i omklädningsrummet. Och så hoppar jag i den. Ja, precis. Ja. Oh, jag känner hur mycket stötare jag ger till folk. Ja.
Den här kräver ett stort rum. Vi ska nå fram till Jakob. Där kan man gå hela vägen. Ja, självklart. Vi tar en testgång. Hur går man i den här? Jag tycker det gör helt bra. Man bär in i soffan och köper den här. Det är bara fredagskväll. Släppet gillar vi. Eller hur? Släppet för tidigare. Tada! Jag älskar det här. Det enda är att den kanske känns som någonting jag har på mig innan. Den är inte tillräckligt crazy kanske. Ni får ju rösta här nere vilken ni gillar bäst. Då har vi testat en galen, en lite mer lugn. Och nu så tänkte jag testa en riktigt så här traditionsenlig. Så får vi se vad vi tycker. Jag är inte övertygad än om någonting. Wow! Okej, nu hörni. Tada! Det här är ju egentligen inte vad jag hade valt först. Wow, den är väldigt kvinnlig. Den är väldigt, väldigt kvinnlig. Alltså, är jag så här vuxen? Känner mig väldigt vuxen. Ser ut som jag har kippa. Gud, jag undrar om Jakob ska ha det. Det är som judisk tradition. Då har man på sig en liten hatt här. För er som undrar, vi ska alltså inte gifta oss i en kyrka eftersom att vi inte har samma religion. Wow, nu har jag alltså på mig en slöja. Jag måste nog se en bild på hur det här ser ut. Ja, näst på tur. Oj, wow. Knäpp, den här tyckte jag inte alls såg fin ut på galgen. Och sen nu så bara, oj, oj, oj. Jag har liksom inte bestämt mig, vill man ha urringat eller inte? Den här känns väldigt mycket jag. Ja, eller hur? Ja. Ja. Jag blev liksom glad när jag satte på mig den här klänningen. Det måste betyda någonting. Kan man tylla upp den ännu mer? Ja, absolut. Så jag kan göra den hur stor som helst. Ja, det kan jag. Tada! Är det så att man känner sig snyggare i den spegel? Nej, men vissa brukar faktiskt klaga på den här spegeln. Va? Ja. Jag blev glad av den här också. Väldigt, väldigt fin. Alltså jag måste säga att jag tror att om jag skulle ha den här, då tror jag att Jakob typ skulle bli chockad. Mm, definitivt. Han har förbud för att titta på alla de här filmerna, så att ni vet det. Han tittar inte, han håller sig, han är inte lika nyfiken som jag är. Jag hade ju tittat på en gång. Får inte bli tacky, men en liten prinsesskrona kanske man ska ha. Den gör sig faktiskt inte rättvisa här i filmen, känner jag. Den här gillar vi inte. Nej, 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 nej. Fast man får väldigt kurvig kropp. Tycker du inte? Jo, alltså man får lite så här. Jo. Nej, den här tar vi av oss. Ja, okej. Okay. Hittar man liksom ens in i en sån här? Man blir typ liksom lite glad när man har fått på sig den. Hur gör man när man går på toaletten på bröllopet? Måste man ha med sig tre personer typ? Annars blir klänningen typ svart när man lägger den på toagolvet. Om man gift sig tre gånger i en livstid, får man en tredje på köpet då? Har ni sån deal? Tyvärr inte. Men har ni många återkommande kunder? Jo, men ibland, det kan hända faktiskt. Alltså den är tung. Det här är en riktig bröllopsklänning. Men ändå liksom, man kan hålla koll på den. Precis. Man kan ta den om man ska någonstans. Om man bara ska. Om man ska fly. Fly från bröllopet. En lugn paus. Ja, men just nu tycker jag att jag ser precis ut som en sån grej på tårtan. Alltså en sån som gifter sig på tårtan. Jag gillar faktiskt allt med den här förutom den här rosetten. Och att den kanske är lite stor i tuttarna. Så det vill visa lite mindre. Kanske att den ska vara rak. Börjar vi bli klara? Ja, jag tänkte visa här. Vi säger att det här är samma spets nu. Det här är typ hur det skulle bli som rak liksom. Kanske tråkigt. Jag tycker det är lite tråkigt om jag ska vara här. Okej, nästa klänning, kolla. Den står här. Hur sjukt. Den är så hård. Så att man liksom tar upp den. Och så står den. Typ. Den här känns ju som att den kan typ välta vad som helst. Tre! Sprack den? Nej, den har inte sprungit. Nej. Det var bara nål. Den är vacker. Den är väldigt fin. Det är verkligen ett fint hantverk på den liksom. Det här är så sjukt då, för att alltså hela klänningen bärs upp med den här lilla smala tråden. Och klänningen väger typ 40 kilo. Jag kan fatta att det är tungt. Men man får väldigt bra hållning av den. Jag tror inte det här är så mycket jag. Ut idag har vi vad jag kallar den typiska Stockholms tjejbrudklänningen. Den är så här. Och jag förklarar precis vad det är. Det känns lite som att det är en tjej som har varit förlovad i ett år, skickade ut bröllopsinbjudarna, så här pang pang pang.
gör barn på bröllopsnatten. Det är allting i ordning och reda. Och där är ju inte riktigt jag, så jag tror inte att det här är någonting för mig. Men den är väldigt snygg. Matchar ju ringen väldigt bra. Och så har jag fått lära mig då att man ska posa med benen i kors. Ja, precis. Och armen där. Exakt. Okej, så. Tack så mycket för att ni har fått vara här. Ja, alltså lite så, supertrevligt. Och nu har jag fått med mig 2 stycken alternativ som vi gillar. Ja. Och den här butiken heter Milagro och jag länkar den här nere så vet ni exakt vilken adress som ni ska till. Ja. Jag känner att vi är ett steg närmare bröllopsdagen. Hon bara, ja det brukar ta typ 6 månader att beställa en klänning. Man bara, 6 månader? Jag tänkte gifta mig typ i mars. Hur hinner vi det här nu då? Det känns ändå bra liksom. Och jag känner så här, alltså jag tar ju inte på så stort allvar egentligen det här med hur jag ser ut. Eller hur jag ska se ut. För att jag känner så här, jag vill typ bara ha den här wow-faktorn. Och sen så får det bli vad det blir. Ja men nu har jag så många alternativ och jag vet att jag vill ha typ en prinsessklänning. Så allt känns bra. Jag tror att det är 10 minus, man får inte svära. Bipa det. Kom gärna med tips på vad mer ni vill se i bröllopstema-vloggar. Min hand fryser ihjäl, jag måste hitta en vlogghandske.